blir en intellektuellt sett en bitvis våldsam resa som jag bjuder er in på här. Och det hela är ganska obegripligt och ogreppbart och väldigt stort, och det berör enormt många olika fält. Men okej, det jag betraktar hela fenomenet kring crop circles som en vetenskaplig utmaning i första hand. Alltså, men egentligen så är det en för snäv rubricering, därför att det utmanar en också världsbildsmässigt och överhuvudtaget tankemässigt. Så att det är en utmaning intellektuellt, vetenskapligt, känslomässigt, och man frågar sig, vem är jag och hur placerar jag mig i relation till allt det här? Har det här någon relevans? Är det något specifikt för vår tid? Etcetera, etcetera. Ja, det kommer framgå här. Nu ska vi se här om det har lyckats. Jo, titta. En vetenskaplig utmaning, ja. Vad är då crop circles? Ja, det finns många olika namn som används. På svenska brukar man kalla det för sädescirklar, eller på engelska crop circles. Och här har ni en klassisk crop circle då. Men så har man börjat använda andra begrepp, sädesformationer. Ja, nu var det ju faktiskt inte så smart av mig, den där bildvalet där, för det skulle ju inte vara en cirkel, var ju tanken. Därför att många av de här, men det kommer ni se, är inte cirklar, utan de har en annan form. Det här kallas för sädespiktogram, eller en bild i säden. Och det här är en av de mer märkliga. Den dök upp i augusti, 12 augusti förra året. Så pratar man om älvringar. Det är ett naturligt fenomen. Ni ser här hur svampar växer i ring i naturen. Och man kan, när man är ute och går, så kan man se sådana där märkliga ringar. Det ser väldigt magiskt ut. Och det har man också upplevt det som. Och därför så har man kallat det för älvringar. Och där är en målning av älvor som dansar, som man tänker sig. Och den där hunden blir tydligen helt fascinerad och han försöker dansa med, antar jag. Men det finns även under vattenytan. Den här är ganska häftig. Och är det någon som vet vad det är? Det är en fisk. Bra, det är precis vad det är. Det här upptäckte man för en 20 år sedan utanför Japans kust på havsbotten. Flera sådana här mycket märkliga, extremt symmetriskt uppbyggda cirklar. Och fattar inte, vad är detta för någonting? Men så kom man fram till att det var en så kallad pufffisk. Och den bygger det här, ju vackrare och finare och ju mer symmetriskt han lyckas bygga den, desto bättre attraherar han honan. Och sen är det också mycket märkligt, sen kommer honan och så lägger hon sina ägg precis i mitten där. Och sen försvinner hon. Och sen så ligger hanen där och vakar över äggen tills de har kläckts. Så. Jag skulle tro att den är en och en halv meter minst. Ja, någonting sånt. Och så skaparen bakom det här verket är han som säger: puss, det här har jag gjort bara för dig. Så det finns alltså cirkelformationer i naturen. Så det i sig behöver ju inte vara helt överraskande. Men det finns andra begrepp här. Djävulscirklar. Här har vi en gravyr från 1600-talet. Det är det första historiska dokumentet pratade om djävulen som rör sig runt på fälten. 1628. Och här det är från en liten lokal tidning i Hertfordshire i England. Och så står det en text här.
Och väldigt kort så berättar texten om en bonde som hade konflikt med arbetarna. Han kom inte överens om hur mycket de skulle få betalt, och då vägrade de att skörda. Då blev han förbaskad alltså, och sa att hellre låter jag djävulen ta skörden än att jag betalar detta hutlösa pris. Och så gick han hem och la sig. Och på morgonen när han under natten så såg han märkliga ljussken över fältet faktiskt, som om det brann. Och när han sen kom ut på morgonen så såg han att skörden var borta. Och det var bara en stor frilagd yta. Och då utbrast han: det är mer än någon vanlig dödlig människa kan göra. Det måste ha varit gjort av djävulen. Ett annat begrepp som används är flygande tefatsnästen, eller flying saucer nests. Och det här kommer jag ihåg från 60-talet. Jag hörde talas om det då, första gången. Och det var i Australien som man upptäckte i en vassrugge, så var det en märklig ringformation. När man undersökte den lite närmare, det var alltså en bonde där som han hörde ett visslande ljud, och sen hade han sett någonting lyfta från träsket. Och när han gick närmare det så, för att undersöka vad det var, så upptäckte han att det var flera 9 meter diameter cirkulära ytor i vassen. Och så gick han ner i vassen, i vattnet, 1,5 meter djupt var det. Och då upptäckte han att vassen var uppdragen. Där ser ni honom gå på botten. Den var uppdragen med rötterna och låg och flöt på ytan. Och eftersom han hade sett det här, någonting som hade lyft därifrån och något ljussken, så uppfattande som att det här måste vara ett flygande tefat. Och det här blev ju en världsnyhet som gick över hela världen. Och man gjorde skämteckningar också. Det här landar ett flygande tefat. Undrar, ja, där är Tully. Tully heter orten där det var. Så här är vi välkomna. Men det finns också något som man kan kalla för agrokonst, eller konst i naturen, eller agroart. Och det här är någonting som en konstnär har trampat upp i snö. Och det visar ju alltså att det går att göra det här, alltså att människor kan göra såna här formationer. Här är en annan sån här, också mycket intrikat, den ger ju nästan en tredimensionell bild av kuber. Det är samma konstnär. Och det här kan man hitta på Google Earth strax sydväst om Keopspyramiden i Egypten. Så ser man liksom den här märkliga formationen i sanden. Men även detta är en agroart av 3 stycken konstnärer, tror jag, som har gjort det här. Och de fick slita hårt. I mitten så var det en liten sjö alldeles cirkulär rund. Och här ser ni hur de grävde och jobbade med det här. Så att det är mycket slit med att göra en sån här installation. Men det finns långa traditioner långt tillbaka i tiden. Bland Zulu-folket i södra Afrika så pratar de om Isishose Zamatongo, gudarnas stora cirklar. Och tecknet på att det var så, det var så att säden eller majsen eller vad det nu var helt nedlagd och låg i en stor rund cirkel. Men den var inte förstörd, den var bara nerböjd. Och det betraktades som ett tecken från gudarna att det här var någonting heligt med det här. Alltså man satt upp ett staket runt de här så att ingen fick gå in där annat än shamanen. Och om man behövde healing så gick man in i den här cirkeln. Och ibland så kom tyvärr har jag inte hittat ett enda foto av det här. Men de förekommer även idag. Men det här är en ritning av en sådan, vad det nu heter, imatos och så. Ja, det här begreppet. Och det är en stor fyrkant och sen så 3 stycken koncentriska cirklar. Och i mitten så var det här, i det här fallet, det här är en känd från slutet av 1800-talet, så var det en konstig maskin som man senare har lyckats identifiera. Han som har berättat det här har sagt att jag känner igen liksom
teckningen av en kanon. Och det här anses vara en bebådelse från guden att snart kommer det krig. Och det är med en kanon, och det här var bara något halvår eller så innan ett stort slag mellan engelsmännen och zulufolket, och där de använde liksom kanoner för första gången. Men de har tagit det här som ett tecken från gudarna. Här ser vi en cirkel från Namibia. Man vet inte vad detta är, om det är naturligt eller om det är en crop circle eller vad det är. Men man har spekulerat i om det är något biologiskt, att vissa växter har en förmåga att dra ut all energi ur jorden och sen så går de vidare utåt så att säga, för att hitta ny näring. Men det är bara spekulationer i nuläget. Jag såg ett TV-program där man hade mindre sådana här cirklar med många av dem, och det var myror under marken mot upprätterna. Ja. Det stämmer. Du menar den där? Ja. Och det här är termiter som gör det här. Men det är onekligen fascinerande att se. Om vi går till England så kan vi se här att de förhistoriska monumenten som finns är väldigt högra. Här ligger ju London och här är Wiltshire. Och det är en väldig koncentration, och Stonehenge ligger här någonstans. Och det som är påtagligt kring de här cirklarna som uppträder nu i modern tid är att de väldigt gärna uppträder i kulturhistoriska miljöer. Alltså med urgamla traditioner, gärna från stenåldern, bronsåldern eller bakåt, med många historiska monument. Det här är en White Horse. Den är mer än 3000 år gammal. Den har uppstått genom att man plockar bort växtlighet och så från marken. Så man har frilagt den vita kalkgrunden under. Och det är en tradition i byarna runt omkring att en gång om året så samlas man där och rensar figuren så man håller den levande. Men den här är 3-4 tusen år gammal. Och i närheten av den så har man alldeles nyligen hittat en anka. Och man antar alltså att det var stammärken för häststammen och ankstammen. Och de hade sina bomärken så där. Det är alltså i närheten, och de markerade liksom sitt territorium med det här. Men just kring alla dessa vita hästar, det finns massor med vita hästar, men de flesta är inte så här gamla som den första jag visade. Men det finns många sådana, och det är väldigt ofta man ser crop circles formas på fälten nedanför såna här vita hästar. Det som är märkligt med dessa vita hästar är alltså att de är obegripliga. Man förstår inte vad det är när man står på marken. Om man står där och tittar på det hela så ser man bara någonting vitt och man vet inte vad det är. Det är först när man kommer upp i luften som man kan se att det är en häst faktiskt. Och det här är ju ett märkligt fenomen också, att det finns bilder på jordytan som bara är meningsfulla högt upp i luften. Eftersom vi inte kunnat flyga förrän de sista 150 åren eller vad det kan vara, någonting sånt. Va? Så hur ska man förklara detta? Det här är då i Nazca-linjerna i Peru. Och det är massa figurer och det är massa linjer, och de går miltals spikraka. Och Erik von Däniken spekulerade ju att det här var landningsplatser för intergalaktiska besökare. Men ingen vet vad de här linjerna, meningsfullheten med dem är. Och den stora gåtan är ju som sagt, varför är de begripliga endast upp i luften? Om när man står här bredvid den där, kan man inte se att det är en spindel?
Är det kalken under som är linjerna då? Ja, det är det där. Ja, just det. Man har plockat undan stenar. Så att man, den vita marken under. I Sydafrika så har vi idag något motsvarande fenomen i Wernerpan. Och det här är en bild som är, man kan plocka hem från Google Earth. Den är faktiskt synlig från satelliter. Massa märkliga spiraler. Och här ser ni ett annat fotografi som är, och det är väldigt stor triangel här med spikraka. De är cirka 5 kilometer långa, de här linjerna. Och så innanför den här triangeln så är alla dessa märkliga cirklar. Sammanlagt är det ungefär 10 kvadratkilometer. Och inom den här triangeln så finns det många tusen spiraler. Och här ser man dem lite närmare. Det är också en märklighet. Ingen vet vad det är. Ingen vet om det är modernt eller om det är gammalt eller vad det är. Men ja. Men den första ordentligt vetenskapliga rapporten om sådana här crop circles gjordes i Nature, som var Englands och världens ledande vetenskapliga tidskrift. Det här är publicerat 1880. Och det är den här mannen som heter Rand Capron som berättade om en märklig iakttagelse han hade gjort om så kallade stormeffekter. Det var hans enda möjliga rimliga förklaring att det här kan bara ha orsakats av storm. Och vad han då pratade om var att han hade sett ihop på en granne. Så fann han sällsfält bestående av vetax som stod rakt upp, men på stora områden så hade det slagits ner. Inte helt och hållet utan fläckvis i form i cirkulära områden. Sen så upptäckte han också att i mitten av det här cirkeln så stod det sädesax rakt upp. Så att det var, och runt omkring så stod sedeln som en mur. Så det var som en, liksom, en verklig formation. Och han undersökte runt om och kunde inte hitta några fotspår. Inget tecken på vad som kunde förklara det hela. Men han, det hade varit ett kraftigt regn där, men inga spår trots det kraftiga regnet och därmed följande lerjord. Men han spekulerade i att det är någon slags cyklonvind som har gjort detta. Och hans beskrivning av de här fälten från 1880, det passar perfekt in på dagens crop circles. Här ser vi en bild tagen på 80-talet i England. Ni ser helt rundade fält, axeln ligger åt samma håll och sen i mitten så står det upp. Om de cirklar som han iakttog på 1880-talet, han såg att det var ett antal olika cirklar, men eftersom han inte kunde ta sig upp i luften så kunde han inte se om de så att säga bildade något mönster eller så här som vi är vana vid idag. Och här kommer nu en liten kavalkad på bilder av hur cirklarna har sett ut som har fotograferats, så det finns alltså massor. Och här ser ni, det börjar med enkla runda cirklar, mer eller mindre perfekt gjorda. Och sen kommer det lite mer komplicerade saker. Det är liksom någon symbolik eller något tecken. Är det en orm längst bort? Jag vet inte. Är det där någon bild av solen och någon planet som går runt? Man vet inte, man kan spekulera. Men allt eftersom åren går så blir de mer och mer komplexa, de här formationerna. En snigel. Nej, det är en mandelbrot figur det här egentligen. Det är alltså en
Det upptäckte man när man med datorer kunde skapa matematiska mönster. Fraktal. Va? En fraktal, just det, precis. Det här är en känd fejkad cirkel. Den är gjord av Doug and Dave. Jag kommer inte ihåg nu om jag la in den här bilden senare. Men ni kan ju titta på den. Den är inte särskilt perfekt som ni ser. Ni ser att flikarna ligger ojämnt. De här två ligger väldigt nära varandra. Och det är lite, de är lite olika tjocka linjer runt om. Är det sädesfält allt det här? Det är sädesfält, ja. Korn, havre, vete, även klöver, andra foderväxter och så vidare. Och här ser vi någonting märkligt som ingen har lyckats dechiffrera vad det här rimligtvis kan betyda. Om det är någon form av skrift eller någon form av tecken. Och man vet alltså inte vad de här olika figurerna kan betyda. Människa där nere. Var har vi människan? Ja, du menar här, ja just det. Men ni ser att det är ganska stor variation på de här bilderna. I Sverige så den första som jag känner till, det är en undersökning gjord av Claes Svahn som är ordförande i UFO Sverige, han är journalist på Dagens Nyheter. Och då undersökte han en märklig oval i gräs och den var 14 meter i diameter som bredast. Och det var två ovala cirklar, en inre och en yttre. Och i den inre så låg gräset klockvis och i det yttre så låg det åt andra hållet, nedplattat på ett märkligt sätt. Det finns inget foto, men däremot den här teckningen som han gjorde. Det här är en crop circle utanför Järfälla, men den är troligtvis falsk. Anledningen till att man tror att den är falsk, det är att man hittade ganska mycket brutna strån som var tecken på att någon har klivit omkring där. Vilket annars är ett kännetecken på en, om vi ska säga, äkta cirkel. Det är alltså att stråna är böjda på ett speciellt sätt och inte brutna och de är inte förstörda. De fortsätter att växa och mogna och så vidare. Men även om de ligger ner. Men i de människogjorda cirklar som är gjorda så är stråna oftast brutna. Jag återkommer till det här lite strax. Sen så kan man se också nästan här alltså att det är lite, konturerna är inte så perfekta. Och ni kommer få se här många liksom helt perfekta cirklar med matematisk exakthet. Hur de är helt jämna. Det här är också en från Åkersberga i 2007. Den här kom en vecka senare, alldeles bredvid. Och det här är hämtat från Jordstrålningscentrums hemsida. Sen finns det en cirkel som dök upp i Djurås, Falun 2004. Så i Norge. I Norge har ganska aktiva människor kring det här med sädesformationer. Och det förekommer tydligen en hel del, men jag har inte närmare undersökt hur frekvent det är i Norge. I Sverige är det ganska sällsynt. Förekommer någon gång något år och sen så går det några år så kommer en ny. Det rapporterades en, men den har jag inte med här, för två eller tre år sedan nere i södra Sverige, i Skåne. Men det var en konstnär som rapporterade det hela. Jag misstänker att konstnären var själv den som hade gjort det. Men det är bara en spekulation från min sida.
en av de mest märkliga formationerna någonsin. Den såg ut så här. Och den skapades i Grasdorf i Tyskland. Och det här tycker jag nästan är den, av alla olika formationer jag har träffat på, så hör det här till en, kanske inte nödvändigtvis den värsta, men en av de värsta liksom historierna. Liksom det är mest förbryllande. Det är Grasdorf, det är 1991. Och det här ägde rum igen efter känt mönster i Tiberg, som är Europas äldsta tingsplats från teutonisk stamtid, ungefär 100 år före år 0. Och man hade aktiv odinsdrycken där. Och Goebbels, som ju var fascinerad av gammal germansk mytologi, han ville skapa ett centrum för urgermansk kultur för Nazityskland just precis där. Det fanns en skog där som ansågs vara helig för övrigt. Och så var det en kung som ville hugga ner den, och då blev det revolution. Och han mördades, och skogen fick stå kvar. Men nu är den nerhuggen, det skedde någon gång på 1900-talet. Men i 91 så var det en joggare som var ute och rörde sig. Och då såg han flera pulserande ljus som rörde sig till och från en stor äng. Och så gick han dit, och då upptäckte han den här formationen, ungefär 100 meter gånger 50 meter. Och han kontaktade en lokal journalist som rapporterade händelsen, och sen blev det en stor uppståndelse. Och det här är en journalist, författare och forskare som heter Mikael Hesselman. Och han började undersöka platsen, och bland annat här för om det var någon annorlunda radioaktiv strålning inifrån cirkeln respektive utanför cirkeln. Men det var 172 grader högre, procent högre inne i cirkeln än utanför. Och det här är något som ganska ofta återkommer, att av någon anledning så är det en förhöjd radioaktivitet. Dessutom är en märklig grej är alltså att den här radioaktiviteten, den klingar av väldigt, väldigt snabbt. Så att den kanske ligger kvar någon vecka, och sedan är den nästan ner på det normala. För att om det var något radioaktivt ämne som var spritt, så skulle det inte klinga av så snabbt, utan då skulle det ligga kvar och kunna detekteras långt, långt senare. Men här har vi formationen, och då ser ni att det är såna här halvcirklar på tre ställen. Och i mitten av dem så är det en sån här, där är en röd markering. Och då fick han utslag av, inte han, men metalldetektorer gav utslag på de här tre platserna. Och det var en lokal skattsökare, ni vet, det finns sådana som är skattsökare som springer ut på beacherna när folk har gått hem, och så letar man efter klockor och juveler och annat som folk har glömt där. Eller de går på arkeologiska platser och letar efter gamla fornfynd. På Gotland är det ett jättestort problem med det här. I alla fall, han hade fått idén här att, kan det tänka sig att om det här är inne på en gammal kultplats, att det finns en massa intressant metallföremål från forntida dagar. Så han gav sig ut efter någon vecka eller så och gjorde de här undersökningarna. Och det här, man, så grävde man vid varje halvcirkel. Man fick gå ner ganska djupt, ungefär så här djupt, en dryg halvmeter. Och jorden var helt packad. Det var så att det var inte nygrävt på något sätt, utan det var packad jord precis som runt omkring. Och då upptäckte man till sin enorma förvåning enorma metallplattor av guld. Så här stor ungefär. Och av silver. Och av brons. Det var tre ställen.
guld, silver och brons. Och observera att ingraverat på de här, inte graverat, men format på de här metallplattorna som man hittade i Grasdorf, så har man samma symbol som själva formationen. Ja, inte nu. Kan man bara gå tillbaka igen. Ja, just det, det gick lite väl fort. Jag var snabb på fingret där. Jag ser om jag lyckas. Jo, där. Och det här är ju extremt förbryllande. För hur ska man nu tänka ut logistiken och logiken kring det här? Vad kom först? Fanns metallplattorna där sedan gammalt? Med den här mönstret på. Och sedan någonting skapade den här sädesfältsformationen. Så att precis på de platser där de låg så är det markerat med de här halvcirklarna. Men det måste väl vara så att den instansen som har den formen först då på något sätt fick den som har gjort eller de som har gjort de där metallsakerna som inre bilder, och sen samma instans gör det som en yttre bild i naturen. Ja, man kan alltså ha många funderingar kring hur det hela är. Men jag tycker ju ändå att man kan dra den här klara slutsatsen. Metallplattorna fanns där först. Och sedan så formades den här cirkeln efter det. Men hur kunde det, eller den, eller vad det var, som formade sädescirkeln känna till mönster på metallplattorna? Djävulens advokat. Ja. Man gräver djupt revir, gräver snett i en sidled, lägger metallplattan, tars ut, stänger gången, fäller en massa säd ur där man har grävt. Där gräver ingen som kollar. Kolla bara om det är aldrig slaget här. Ja, men jag vill bara säga, men vem satsar på massiva metallplattor av guld? Av mycket hög reningsgrad, silver av en nästan okänd renhetsgrad och brons. Så när man skickar de här till ett metallurgiskt institut för undersökning. Här, den första plattan av guld, den hade ett värde av över 750 000 kronor ungefär. Uppåt en miljö. Det här är då alltså på 70-talet, så jag vet inte vad det skulle bli i dagens penningvärde. Förmodligen det dubbla ledigt. En platta silver, 4,98 kilo, nästan rent silver, 99,9. Om det är någon som vet någonting om metaller, så vet ni att silver med den renhetsgraden, 99,9, finns nästan inte. Det går inte att få tag på. Och sen så var det brons då, blandning av koppar och tenn. Och den här historikern Morskott Litfass tog plattorna till Berlin för en undersökning vid Bundesanstalt für Materialforschung und Prüfung. Vad som hänt med guldplattan är okänt delvis. Men en lokal industriman som hade gott ställt var så fascinerad av det här så att han köpte plattan. Silverplattan och bronsplattan, och förmodligen finns den kvar i hans ägo. Jag har inte lyckats lokalisera honom. Jag har försökt, men jag har några spår som jag har inte kunnat följa upp. Ja. Alltså det här var ju från före Kristus, 100 före Kristus. Det? Ja, alltså kultplatsen är från den tiden, ja. Nej, det är metall, det går inte. Däremot så har man tittat på hur de är gjorda. Man har tittat på strukturen på metallen och då har man funnit att det här är inte smält guld som man har hällt i en gjutform så att det har blivit så här, utan det är guldgranulat, alltså små små korn som har upphettats till en punkt nära smältpunkten, men där den lätt liksom sammanfogar sig med nästa lilla korn och sådär. Så det är ett granulat som sammansmälter till de här plattorna. Och det här granulatet
både det av guld och det av silver, det är sådant som man av tradition sedan lång, lång tid tillbaka har lyckats utvinna i de här bergen som finns där. Så det känns, det visar på kulturhistoriskt, teknologiskt, att det är samma basmaterial som man traditionellt har kunnat få fram från bergen. Och sedan så har man inte lyckats få upp ugnen i sån värme att det verkligen smälter, men man har hettat upp det så mycket att det sammanfogar sig till de här plattorna. De här plattorna, det vill säga den har silver och den har brons, ställdes ut på en UFO-utställning som Hesselman, som vi såg här, gick med metalldetektorn, ordnade ett par år senare. Och då fick han också en bild sig tillsänt av någon. Han liksom inte riktigt visste varifrån det kom, men det var en bild av den här guldplattan. Men nu var den halv. Så att han sa, alltså tänk er det här. En kille får den här idén, så går han ut och gräver och så hittar han de här grejerna. Vad gör man med det? Det är ju stöld. Det är ju någon som äger marken. Och det finns ju fornminneslagar och sånt där, hur man gör med sådana här. Så han har ju varit extremt hemlig om sig, va? Och sen så, men han lyckas ju få någon form av kontakt via bulvaner och sådär med den här industrialisten, så att han kunde sälja de här två billigare plattorna för 250 000 kronor storleksordningen. Men han behöll guldplattan. Och sen har han då tydligen halverat guldplattan och sålt den andra, kan man misstänka. Alltså, jag har en expedition på gång ner till Tyskland för att försöka forska lite vidare i det här. Jag tycker det här är alltså supermärkligt. Och det finns nästan ingen motsvarande cirkel som på detta klara sätt knyter an till en kulturtradition och med artefakter från dåtiden. Och det är sådana värden som man har ju svårt att tänka sig att någon har fuskat till det här bara för att göra ett skämt av det. Man satsar inte ett par miljoner på det. Jag har inte lyckats hitta någon information, jag har letat efter det. Och jag tänkte att man borde ju ha kunnat göra, alltså ta jordprover från samma nivå där plattorna låg. Och se om man hittar något kol där som man sedan kunde kol 14 datera. Men jag har inte sett någon uppgift om att någon sådan undersökning har gjorts. Eller om vad i så fall resultat skulle vara. Ja, och att inte staten hoppar till och säger wow, vilken grej, den här måste vi ta till Berlins konstmuseum eller någonting. Ja. Har man grävt på andra ställen? Det är bara här, det finns man grävde där metalldetektorerna gav utslag. Jo, men på andra formationer med, där har man inte grävt. Ja, det har man inte. Där är det enda att det finns saker där, ja, också. Ja, det är en bra ställd fråga. Så att, vilka är med på skattjakt? Absolut, alltså det, och speciellt om de övriga omständigheter, alltså att det är ett kulturrikt område så där, så kan man ju fundera över detta. Hur kom man på att det var just halvcirklarna där det skulle ligga? Nej, han gick kors och tvärs över hela formationen och precis vid de här halvcirklarna så gav detektorn utslag. Och det var en specialbyggd detektor för övrigt. Det var inte en sån här vanlig som man har när man går på stranden och efter att badgästerna har gått. För den går bara ner så där djupt. Utan den var specialbyggd för att känna djupt ner i marken. För att han var professionell skattletare, den här snubben, har det berättats. Ja, det här är ju... Har du publicerat någonting om det som man kan läsa om det? Ja, men inte så mycket. Det finns alltså, det finns ett program på amerikansk TV som har gjort kring det här, en dokumentär. Den finns på YouTube. Det har skrivits om det i
Kan du se Mikael Hesselmans bok där? Jag tror att det är den som... Cosmic Connections. Ja. Den här boken, det är för övrigt allmänt sett så är det en av de bästa kroppscirkelböcker som någonsin har skrivits. Den är väldigt, väldigt välskriven. Och den här killen är ju verkligen superintressant. Och han skriver liksom om han har en teori här att det här visar på att det är någon form av utomjordisk kontakt. Och han försöker föra det bevis och han argumenterar väldigt bra för det, kan man väl säga. Alltså han har gjort väldigt noggranna undersökningar och det är fullt med ordentliga bilder i den här boken. Hesselman. Cosmic, The Cosmic Connection. Jag har själv köpt den via Amazon. Så där finns det ett kapitel kring Grasdorf också. Men jag är övrigt förvånad. För jag tycker det här är så anmärkningsvärt. Att jag fattar inte att detta är mer allmänt känt. Som ett mysterium man verkligen måste knäcka. Va? No. Men det här var då på 70-talet, men på 88 så började egentligen den moderna äran med crop circles. Och det är då i Wiltshire i södra England. Där är det fullt med fornminnen, Avebury, Stonehenge, Chilbury Hill, White Horse och så vidare. Varje år så registreras det omkring 70-100 cirkelformationer. Och... Tiotusentals människor åker till England enbart för att besöka dessa crop circles. Så har även jag gjort. Och det finns andra här i rummet som också har gjort det. Och det ordnas seminarier, konferenser och sightseeingturer. Man kan hyra en helikopter och åka omkring. Och det är en stor grej. Och varje år så äger rum kanske 3, 4, 5 större konferenser kring det här. I England. Crop Circle Connector. Det kan ni göra en anteckning om ni vill forska lite vidare på egen hand. Crop Circle Connector, det kan ni googla på. Och då kommer ni till en hemsida som innehåller väldigt mycket information och bilder och rapporter och berättelser om crop circles. Och mellan åren... Här är en statistik då. Det här står 1978, 79, 80, 81, 82, 87. Här började hända någonting. Ni ser alltså att här var 1, 11, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 6, 21, 110, 55, 120 och så vidare. De olika staplarna är då, den gröna är för hela England och gult är bara för Wiltshire. Det är detta landskap i södra England. Och sedan de här blå som är här borta, det är resten av världen utanför England. Men det, av någon anledning så är det här fokuserat i väldigt hög grad till just Wiltshire-området. Och mellan 2006 och 2016, alltså förra året, så är det sammanlagt över 4 000 crop circles som har dokumenterats i världen totalt. Är det 4 041. Men man har räknat med alltså att det totala antalet är betydligt större, för de flesta crop circles blir aldrig riktigt registrerade och dokumenterade. Utan det blir bara en udda grej som kanske lokaltidningen gör ett litet reportage på, sedan så blir det inget mer av det. Och det är liksom lite för fantastiskt för att man ska ta det på allvar i större media. Och sen så finns det ju då den allmänna uppfattningen att det är självklart att det här är ju offentliga skämt. Alltså det är konstnärer som gör någonting och försöker spela spratt. Och så därför blir det inte uppmärksammat, men
Man räknar med att mellan 9 000 och 13 000, det kan mycket väl vara ända upp till 20 000 totalt som finns över hela världen. Det förekommer i USA, Tyskland, Holland, Frankrike, Sydafrika, Ryssland, Australien och Brasilien. Alla världsdelar är involverade. Om man kommer till en formation och ska, vad gör man då liksom? Ja, det första är då att mäta upp den, hur stor diameter och hur stor är den, hur lång är den, vad är vinklarna på de olika flikarna och så vidare. Och så fotograferar man det. Problemet är alltså att man kan inte få en uppfattning om de här crop circles från marken. Man ser det bara som liksom, ja, någonting konstigt där i horisonten alltså. Så man måste egentligen upp i luften. Och i början så kom man på en väldigt smart metod. Man tog alltså 5 meter långa pålar, alltså störar. Så man satte en kamera på högst upp med en fjärrutlösare. Så man lyfte och gick med den till den här cirkeln. Så kunde man ta liksom en bild lite snett uppifrån. Och då började man förstå hur de här cirklarna egentligen såg ut. Och sedan har det blivit vanligare att man flyger eller drakflyg, med lätta flygplan eller helikopter. Och nu sedan 3-4 år tillbaka så är det väldigt vanligt att man har en drönare som åker upp och fotograferar. Det är en sån här automatisk liten flygande tingest. Sen så måste man ju, speciellt om man där är i början en av de första som kommer till ett crop circle, så måste man ju se, finns det några spår att här har varit människor? Och väldigt ofta så hittar man inga som helst spår. Det finns inget spår, alltså det går inte att gå i ett sädesfält utan att lämna spår efter sig. Däremot så, idag så har, det kommer ni se sedan på bilderna här, så kan man säga att på alla sädesfält har raka linjer som går tvärs över. Och det beror på modern jordbruksteknik. För det går traktorer då, så det liksom varje djurpar går i ett spår så man inte förstör någon säd. Och så har de enorma armar som fälls ut och så sprayar de, alltså om det nu är gödningsmedel eller om det är bekämpningsmedel. Så att det är ett stort område. Och sen så har man två sådana här bredvid. Men det betyder på jämna avstånd från varandra så går det sådana här traktorspår. Och för att inte traktorn ska köra fel och köra ut i fältet och förstöra säd, så är de här, först var de satellitstyrda, de här traktorerna. Nu är de, har man mer precis koll via GPS, så de är automatstyrda. Så att de inte går en centimeter in på fältet. Nå, i alla fall de här raka linjerna, där kan man ju gå utan att lämna spår. Och går ett sånt spår fram till en cirkel så kan man misstänka att de har gått den här vägen och så har de börjat göra cirkeln här. Men tittar man sen lite närmare på cirklarna så ser man, ja men hur kom de till mittpunkten av cirkeln då? De måste ju ha, om det ska vara en rund cirkel så måste man ju ha en mittpunkt. Så har man en sträckt lina och så är det någon som går runt och håller den här linan sträckt hela vägen. Men om mittpunkten ligger mitt mellan två sådana här traktorspår, tramlines som det kallas, då blir det lite mer obegripligt. För då kan man inte ha gått dit och stått där och hållit i den här, eller satt i den påle och så står, man måste ju sätta dit snöret också, eller sätta dit pålen. Så man letar efter spår, va. Sen så undersöker man skador på stråna. Är de knäckta, vilket de blir om man... om man trampar ner för fot. Eller det blir också märken på själva stråna, för de har en tunn hinna på utsidan som visar på mekanisk åverkan. Om det har varit en bräda som man har haft och klivit på, så syns det. Så registrerar man elektromagnetiska fält. Och så måste man också vara uppmärksam på det här med elektroniska apparater. För av någon anledning, och ingen har lyckats knäcka vad det är. Men det är påtagligt ofta som elektroniska apparater slutar upp att fungera inne i cirkeln.
Men går man ut ur cirkeln så fungerar de igen. Och det mest kända fallet var BBC som åkte till en sån här cirkel för att göra en dokumentär. Och de hade med sig en kamera värd ungefär 500 000 kronor. Och naturligtvis slutade den att fungera när de var där inne i cirkeln. Men som tur var så gick den igång igen när de var utanför cirkeln. Och det här är väldigt vanligt att mobiltelefoner, kameror, elektroniska kameror, mätinstrument bara kollapsar. De fungerar inte där. Och sen så undersöka radioaktivitet, och det kan man göra dels genom att gå med en mätare, radioaktivitetsmätare, Geigermätare. Eller så tar man jordprover som man sen kan mäta på. Och så tar man också prover av säden. Och den här säden kan man sen göra såningsprover av. Man kan ta säd från inne från cirkeln och sätta dem i jorden på ett labb, biologiskt labb. Och så kan man ta säd utanför cirkeln och så ser man hur de gror respektive. Och då har man ju alltså upptäckt att säden som växer in i cirkeln har ungefär en 20% högre produktivitet än den utanför cirkeln. Och det här har lett till att man har patenterat nu. Det är en holländsk forskningsgrupp som kallas för BLT som har, utifrån den här grejen, så har de gjort experiment att utsätta sed för elektromagnetisk strålning i korta pulser som de misstänker att de skador de kan iaktta på säden har orsakats av elektromagnetiska pulser, ungefär som från mikrovågor, som i en mikrovågsugn. Och då behandlar de alltså utsädet på det sättet och får 20% i högre. 20% är väldigt mycket. Alltså, har någon odlat så vet man att 20% blir väldigt mycket, mycket mer. Blir det ärftligt? Va? Blir det ärftligt? Det har jag inte sett någon uppgift på. Ja, det är en intressant fråga. Det vet jag faktiskt inte. Det var en bra fråga. Jag har inte ens reflekterat över. Men det är faktiskt en... Frågan är då om det är genetiskt eller om det är bara fenotypen som... Ja. Upphör de där efter en viss tid? Eller? Upphör vad då? Formen löser den upp sig eller blir den bestående tills man skördar? Den blir bestående tills bonden kör sin skördetraktor över. Så är det. Och jag återkommer till det här med bönderna, för relationen till bönderna är ju komplicerad. Kan man ju tänka sig. Om man är bonde så vill man ju inte ha liksom jättestora delar av sina sädesfält förstörda. Först av en crop circle, sen av 10 000-tals människor som kommer dit för att titta på den. Och när vi var i England, Kristin och jag, här för 2 år sedan så skulle vi besöka en sån här crop circle. Och plötsligt så kom det en ilsken man med hund, stor schäfer. Och sa, go! Och han jagade bort alla som liksom gick en jämn ström av människor upp till den här cirkeln. Och alla blev lite skakiga sådär, så vi bara drog alltså, va. Men andra har ju kommit på att nej, men det här väcker ju ett intresse. Jag kan tjäna lite pengar på det här. Jag kan ta betalt. £1 per besökare. Så oftast idag så hittar man en liten sparbössa vid entrén till fältet. Här om du vill stödja det här med crop circle research. Så lägg £1 här. Och det finns några dokumenterade fall hur mycket pengar de har fått. Så att de har fått mångfaldigt mer än vad säden var värd. Och nu man har startat en speciell samarbetsorganisation mellan crop circle forskare och bönder där man på ett organiserat sätt tar inträde och så fördelar man det här på de bönder som har blivit drabbade av en crop circle. Så det utvecklar sig i en positiv riktning.
Men det är inte helt ur det. Här ser ni ett ultralätt flygplan som man har använt för att komma upp i luften och kunna betrakta de här cirklarna uppifrån. Och här ser ni hur man står och registrerar, filmar från marken. Här undersöker man sedan hur vad har hänt med stråna? Är de bara nerböjda eller är de knäckta? Så går man med olika former av mätare. Det här, jag tror den här mäter det jordmagnetiska fältet för att se om det är några variationer i det. Och här ser ni sådana här spåren på, ni ser den här vita strecken här. Det tyder på en mekanisk påverkan på säden. Och det tyder på att någon har gått kanske där med en bräda under foten och som håller i två repstumpar. Så kliver man ner en... Men det blir märken på säden av detta, så det går att se. Ja. Det är bara Doug and Dave som kom på den här planen. Ja, jag kommer till Doug and Dave här om en stund. Och så här går man med min metalldetektor. Och man använder även slagruta. Man är helt öppen för att det kan finnas andra energier än alla de kända. Som vi normalt räknar med. Så man går ofta och mäter upp om slagrutorna gör utslag på något speciellt sätt. Och det här är Lucy Pringle, heter en forskare. Hon är väldigt intresserad av medicin och biologi. Så hon har hållit på att utveckla en hel serie egna undersökningar och tester. Och här har hon lagt en flaska, en förseglad flaska med absolut rent vatten i fältet. Så låter hon det ligga kvar där i cirka en vecka. Sen plockar hon upp det här och har motsvarande flaskor utanför fältet som en kontrollgrupp. Och så mäter hon om vattnet har fått någon förändrad kvalitet. Och bakgrunden till detta är då alltså att vatten i nästan alla kulturtraditioner har man betraktar att vatten har en förmåga att lagra energi. Jag kan ju bara påminna om, i den katolska kyrkan så har man vigvatten. När prästen har välsignat vattnet så har den speciell energi. Och innan man går in i en katolsk kyrka så finns det ett litet vattenbehållare som man doppar fingret i och tecknar ett kors på pannan och sådär. När man döper ett barn så använder man sådant vigvatten. Och det finns i alla traditioner, det finns inom och religioner. Och det finns också en massa modern forskning. Water research som visar att vatten har en märklig, alltså många märkliga förmågor att lagra information och man utsätter vatten för någonting, någon påverkan, och den påverkan ligger kvar jättelänge efteråt, så man kan till och med skicka in signaler som är typiska för en viss medicinskt preparat. Så skickar man in den signalen i form av en elektromagnetisk signal eller en ljudsignal, det finns lite olika varianter, i helt rent vatten. Och sedan så har det här vattnet samma effekt, hävdas det. Jag kan inte gå i god för det. Men vatten har alltså väldigt märkliga egenskaper. Så hon ville undersöka här om vattnet förändrades. Och hon har då mätt upp. Tyvärr så har jag en intervju med henne, men där hon är otydlig. Hon pratar om att vattnets frekvens har ändrats. Men vad det är för slags frekvens säger hon inte. Så det vet jag inte. Men hon mäter någon form av frekvens som vattnet naturligt har. Och så jämför hon det med vattnet efter att ha legat i en crop circle efteråt. Och, vad sa du? Lucy Pringle. Pringle. P-R-I-N-G-L-E. Det finns väldigt mycket... När skulle vi ha paus förresten? Om en kvart. Om en kvart, okej. Okay. Ja. Vi har många bilder att gå igenom. Det finns många vetenskapliga undersökningar som är gjort.
Och det ena är rent matematiskt geometriskt. Man mäter upp hur är den här formationen gjord. Och hur exakt är formationen i sädesfältet. Och ja, jag återkommer till, men ni kan ju föreställa er hur knepigt det är. Att göra en cirkel är ju inte så svårt. Det är bara att pröva i vinter när det är snö överallt. Hitta ett orört fält. Försök att ta det mitt på fältet utan att lämna spår efter dig. Stå och så håll ett snöre i handen och så ber någon annan trava runt dig exakt medan du står där och håller snöret. Då får du en perfekt upptrampad cirkel. Och sen kan, och då har du ju radien på den cirkeln. Och sen kan du ju ta den radien och sätta den i periferin. Och det går precis 6 gånger i periferin. Och då får du upp en sexhörning eller en sexuddig skär. 2 trianglar som går mot varandra. Och så kan du utifrån olika geometriska metoder liksom bygga ett mönster. Och då försöker man alltså undersöka hur är den här formationen uppbyggd. Och då kan man ju säga så här att bygga upp en cirkel är i princip väldigt lätt, som jag sa va. Att göra en tvåfaldig mönster, det vill säga då drar man, står man i periferin och så drar man man drar dubbla radien till exempel tvärs över och sen så då får man en oval så där va. Ja, då har man 2. Så 3, då tar du och gör först en sexhörning, sen så knyter du ihop de 3 punkterna. Då får du en triangel. 4-hörning, ja då tar du och gör liksom horisontlinjen och sen så tar du och räknar ut exakt vinkelrätt mot den. Mittenlinjen, den. Och då de punkterna tillsammans, då får du en fyrkant. 5-hörning är lite knepigare däremot. Då måste du göra ett stort antal. Försök själv med en passare. Det är inte så lätt som man tror alltså. 6-hörningen har vi pratat om. 7-hörningen är riktigt komplicerad. 8-hörningen är bara 2 gånger 4-hörningen. 9-hörningen är bara 3 gånger 3-hörningen. Som bygger på 6-hörningen. 10-hörningen är 2 gånger 5-hörningen. Men 11-hörningen då? Och 12-hörningen, ja det är 3 gånger 4. Det går. Men 13-hörningen, och hur är det, ja 14 är ju 2 gånger 7, 15 är 3 gånger 5, 16 är ja vad det nu blir. Men 17-hörningen, hur far och bygger man en 17-hörning så att den blir matematiskt exakt? Alltså ni förstår att det här, jag ska visa er lite senare sån här beräkning som är gjord på en av de här kända cirklarna. Och det är... Och speciellt, jag menar, det är en riktig utmaning när du sitter med passare och linjal och ett papper framför dig. Att rita upp det här så att det blir exakt rätt. Va? Men att sen göra det här i verkligheten på ett fält som är 50 meter i diameter. Därför att ett litet fel i början multiplicerar sig väldigt snabbt. Så att i slutändan så blir det ett stort gap. Ach. Så det här är en väldigt viktig del av analysen så att säga av kroppscirkeln. Och sen så måste man liksom se, finns det en kulturhistorisk miljö här och lite triggad av Grasdorf så möjligheten att hitta guld så bör man ju vara motiverad att undersöka det här. Den geologiska miljön, det kommer jag till strax. För det visar sig att det inte var som helst som de här cirklarna uppträder, utan det är speciella geologiska formationer. Sen så jordmagnetisk och radioaktiv strålning, biologiska förändringar av säden, genetiska förändringar av säden, det har jag skrivit, det här är min egen text. Men den är ju felaktig, för det här har inte jag fog för att skriva, ser jag nu, tack vare din fråga. Jag vet inte om det är genetisk förändring, jag vet bara alltså att det har resulterat i en jordbruksteknik. Men det kanske är möjligtvis så som ligger bakom din fråga, att det kanske bara gäller en generation. Att det inte blir nästa. Och sen så är det förändringar av jorden. Sen är det psykologiska och medicinska effekter.
Och det där är ett komplext område. Medicinska effekter, det är bland annat att det påverkar. Man har gjort mätningar på människor som har problem med sin sköldkörtel. Då har man för lite, hjälp mig nu här, för lite av vilket hormon? Ja, något sånt där, ja. I alla fall, och man måste medicinera för det här. Och då har man funnit alltså att om människor med det problemet sätts, om man gör tester på den inne i en cirkel, så har de väldigt mycket bättre värden än de hade innan, när de mätte alldeles utanför cirkeln. Och det finns en teori som den här Lucy Pringle, som jag pratade om nyss, har utvecklat om hur det kommer sig. Men det är som att det är någon form av påverkan på hela det endokrina systemet som stimulerar vissa hormon och så vidare i kroppen. Så att det har en viss healing-effekt, verkar det som. Och sen så finns det astronomiska sammanhang. För ganska många av de här bilderna pekar på något sätt mot skyn. Det vill säga stjärnkonstellationer eller det är liksom slags astrologiska kartor där man preciserar en tidpunkt som är då blir historiskt intressant eller någonting sådant. Så det finns ett astronomiskt sammanhang också. Ja, det här är bara lite exempel på de olika vetenskapliga undersökningar man kan göra. Det här är Nancy Talbot, en av de mest kända forskarna som håller på med det här. Och hon tillsammans med Levengood, Mikael Levengood, har undersökt de här sädesstråna. Kan du räcka med den där som står upp? Ja. Tack ska du ha. Det här är då sädesark som jag själv har plockat. Och då ser ni alltså att det här är ett vanligt sädesax. Men här har det hänt någonting. Det är inte brutet där alltså. Och inte där heller. Där är det brutet där för att få plats på den här. Men, och det här är ett knä på sädesaxet. Eller en nod som man kallar det. Och det verkar som att i de här sädesformationerna, så inne i sädesformationen så har säden inte knäckts, brutits av och lagts ner, utan de har böjt sig, så att säden är böjd alldeles ner vid roten. Men det är helt okej som det är. Så och det här finner man inte utanför sädesformationen. Det här är då utanför och det här är innanför. Och det här är då Levengood. Så han är biofysiker. Han bor i USA. Och han har undersökt över 300 formationer över hela världen. Och här är dina detaljbilder på de här noderna. Och då ser ni alltså att det liksom är hål här, va? Och det är som om de har exploderat. Och man kan undra, vad har hänt med här? Och då har han gjort lite experiment så han kommit underfund med att om man utsätter sädesaxen för en intensiv plötslig värmestrålning, mikrovågsstrålning, så förgasas alltså grejer som finns inne i den här noden så att det exploderar, och då blir det ibland öppningar så här. Men annars, om det inte blir en explosion så, där, så att det blir en öppning, så böjer sig noden, sväller och böjer hela axet. Här ser ni en närbild på det där. Och sen har han då mätt på strån som vuxit i cirkelns mitt, i det centrum och i mitten på mitt emellan, och sen så ut i kanten, och sen så strån som är helt utanför. Och då har han sett alltså att de är kraftigast böjda i mitten,
Och det blir svagare och svagare böjning ju längre ut mot periferin man kommer. Och han har plottat det här på en sån här kurva. Så att om man har en kurva så här och mitten är här, där är det mest böjning, alltså då ligger det här uppe. Så blir det mindre och mindre böjning, eller mindre och mindre böjning. Så det blir en tjusig Gauss-kurva, alltså en normal distribuering som man skulle få om man tänker sig att någonting, vad det nu var, må vara, behöver inte tänka flygande tefat hela tiden, men någonting hängde över fältet och skickade ut en stark mikrovågstrålning över fältet. Så fördelar ju det sig, därför det är längre väg att gå den vägen än att gå den vägen. Så då, där blir det mindre böjt, medan här där det är som intensivast blir det mest böjt. Ja, och sen så det här som jag har berättat nu här, att de har upptäckt att det blir 20% högre avkastning än obestrålad säd. Sen gör man jordprover, och då har man också funnit en del märkligheter. Och här ser ni en bild under mikroskop. Det här är någonting från jorden. Och här är det mikroskopiska järnkulor. Alltså små, små, små kulor av järn. Och det är i och för sig inte så konstigt, för det finns lite överallt. Så det i sig är inte så märkligt. Det märkliga är däremot att inne i cirkeln så är det en väldigt mycket högre koncentration av de här små, små mikroskopiska järnkulorna än utanför. Som om de på något sätt har samlats där eller dragits dit eller på något sätt. Denna plastburken där. Ja. Tackar. Det här är då märkliga former. Jag har inte lyckats identifiera vad det är för någonting. Det är inte magnetiskt. Men de är väldigt tunga, så ja, det är väldigt märkligt det här. Men de här hittade vi i en crop circle. Ja, vi hör att de är ganska hårda också. Vad det är för någonting vet jag inte, och jag väntar på något tillfälle att kanske få det undersökt. Vi kan skicka runt en sån där så får ni känna på den och titta på den. Så det finns alltså märkligheter, konstigheter med vad som finns i jorden och både i mikroskopisk skala som där, men även makroskopisk skala som där. Här har ni en geologisk karta. Det är järnaktigt, visst är det tungt, men det är inte magnetiskt. Jag har försökt med magneten, fastnar inte. Det här är en geologisk karta över England. Och utan att gå för mycket in i detalj. Så, alltså London ligger ju här, va? Wiltshire ligger här. Det gröna, det avspeglar högproduktiv akvifer. Eller på normalsvenska, en högaktiv underjordisk vattentäkt. Högaktiv betyder att flödet är ganska starkt, alltså det tillförs ganska mycket, det flödar rakt igenom och så vidare. Men det syns inte på marken, utan det är underjordiskt. Det är grundvattennivå på det hela. Och sen ser ni några små röda prickar här. Och de röda prickarna är under, jag tror alltså att det är, fast jag har inte lyckats få reda på vilket år det är, men det är ett år man har prickat in de crop circles som man har hittat i England. Och då ser ni alltså att de följer det här gröna nästan helt perfekt. Ja, det finns lite spridda här och var, men det finns ett uppenbart samband mellan de här underjordiska vattentäkterna och förekomsten av crop circles. Och varför de skulle uppstå i speciella geologiska miljöer, det
också obegripligt. Men det är kanske ett samspel på något sätt mellan vatten, kanske energiströmmar som följer vattnet och det som nu orsakar fenomenet. Att det är ett samspel där som krävs för att det ska bli riktigt bra. Här har vi en annan karta som var lite tydligare. Men det är i princip samma data. Det här är de akviferna och här är de blå punkterna är crop circles. Och det här är ett märkligt samband. Och det här är ju knappast någonting som fuskare, alltså fejkare eller konstnärer. Då behöver vi inte ha fuskare för det, men skämtare då, eller vad vi ska kalla dem. De tänker inte på det. Utan de bor kanske här. Varför ska de åka ända hit och göra någonting? Utan de gör ju det någonstans i närheten. Men fenomenet som sådant visar en väldigt tydlig korrelation till de här underjordiska vattentäkterna. Och de finns också på där bergsgrunden består av kalk och green sand. Jag vet inte, det är någon form av sand. Och då ser ni att av alla den ljusgröna här, det är alla formationer i det här under 98, de här siffrorna är från. Nej, förlåt, här har du siffror. Just årtal 93, 94, 95, 68. Så det här är alla i hela England. Och det här är procent hur många av dem som var formade på kalkgrund och den här greensand. Och ni ser att det hela tiden ligger väldigt, väldigt högt. Och här är det kopplat då till de här underjordiska vattenådrorna. Och den ljusgröna där är det totala antalet crop circles. Och det blå är de som ligger på sådana här underjordiska vattenströmmar. Och det här är sådana som inte fyller de kraven, så att säga. Men ni ser alltså att det ligger kring 80-90% hela tiden. Och här har man kombinerat de här två mätningarna. Ja, och det här tar lite tid, så det är kanske en lagom punkt att göra en break. Det var inte planerat så, men det var ju nästan perfekt. Men här, ni kan ju fundera över vad den här bilden egentligen visar. Det är ungefär som man ser det när man går på marken. Men hur ser det ut i själva verket? Nu kan ni försöka gissa till pausen är över. Jo, just det. Så här så ser det alltså ut från sidan när man kommer där på marken. Men om man kommer upp lite i luften så ser det ut så här. Nej. Vad händer nu då? Nej, så där. Så. Och då blir det lite mer intressant, eller hur? Men fortfarande har man ju ingen överblick. Man ser inte vad det är, eller hur? Så då måste man gå ännu högre upp i luften. Och då får man den här otroliga cirkeln. Och då ber jag er notera de här mänskliga varelserna i mitten här. Så då får ni en känsla av hur stort det är, va? Jag kanske ska fälla ner den här så att det inte skymmer dig. Hur många var det? Va? Det finns en siffra på hur många. 409 cirklar är det. Sammanlagt. Och den bygger på en sexhörning, så det är inte så komplicerad grundstruktur. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alltså sex armar, så det är en sexkant som det hela är uppbyggt i. Men titta här vad raffinerat, alltså cirklarna blir större och större och större och större och större, så mindre och mindre och mindre, mindre. Större och större och större, större, mindre och mindre, mindre. Och vi kommer strax till hur konstruerar man den här rent geometriskt. Det är inte så lätt. 409 cirklar totalt.
diameter på 238 meter eller 45 000 kvadratmeter. Det är ganska mycket. Dagen innan den upptäcktes så är det kraftigt regn och så är det lerjord. Så går man och så blir det klaps. Det blir väldigt mycket lera på stövlarna och så lämnar man spår efter sig när man går med de här lerklumparna på stövlarna. Inga fotspår. Ett professionellt circle maker team, alltså sådana som gör det här professionellt. Och de gör det till och med kommersiellt, så de tar emot uppdrag för olika företag och gör logos i sädesfält och sånt där. Får bra betalt. Så det finns business i det här också. Men det är alltså ett team som kallar sig för Team Satan. Ja, det var ju ett bra namn. Men de har förklarat den här är omöjlig att göra. Den skulle vi aldrig klara av att göra. Vi skulle inte fixa det alltså. Det är ungefär högst 7 timmars mörker att göra den utan att bli sedd. Alltså, ingen har ju sett någon göra det, utan någon var där kvällen innan, då fanns det ingenting. Och sen så regnade hela nästa dag enormt mycket. Det var på söndagen. Måndagen så finns det ingen rapport, men på tisdag morgon så gick den första rapporten till Circle Center. Att här finns det en otrolig funktion. Så det kan ha skett under söndagen eller måndag, men troligtvis de har gjort bedömningen att den här är gjord under söndagen. Det slutade regna någon gång på eftermiddagen på söndagen. Och då, eftersom folk rör sig i området hela tiden. Det är bönder, det är folk som är ute och promenerar och rastar hundar och joggar och allt möjligt alltså. Men ingen har sett någonting. Så har man sagt att det här måste ha skett under mörkret. Och det, om man räknar med liksom mörkningen och ljusningen så får man till 7 timmar. Annars får man räkna 5 timmar för kompakt mörker. 7 timmar delat på 409 ger ungefär en minut per delcirkel. Och då har man alltså själva mönstret, alltså rita upp det, det är inte räknat, det har man inte beräknat, utan det är bara att trampa upp, eller om man nu skulle fejka det här va. Men liksom, alltså föreställer, alltså du går nästan gå tillbaka här. Alltså, ni ser hur stor den är. Att bara gå den här sträckan och besöka alla cirklar, jag vet inte hur lång tid det tar, men det här kan man 2, 4, 6, det här är 12 meter i diameter eller någonting sånt där, och bara trampa ner det skulle man inte klara på en minut i alla fall, va? En gång på passivet. Va? Om 400 man samarbetar. Ja, men hur ska de samarbeta så de får de här perfekta mönstret? Ja, det är jobbigt i förväg. Ja. Det är ju inte enda sättet att fejka en sån här i princip, utan ett annat sätt, det skulle ju vara att, jag säger inte att det går, men att vid sådden, att man bearbetar jorden enligt ett bestämt mönster. Det skulle ju kunna vara, men det förklarar ju inte hur cirkeln uppstår över en natt. Och det förklarar ju inte heller varför det är fullvuxen säd här som ligger ner. Men jag kan inte svara på det där. Nej. Men jag tänker utgångspunkten för en fejkning skulle kunna vara att bearbeta jorden. Sen gäller det naturligtvis att förklara sen under vilka omständigheter det här blommar ut och hur lång tid det tar. Jo, men naturligtvis alltså, för att få en cykel som sakta växer fram under hela skördeperioden. Det skulle ju fungera, som du sa. Men det är inte fallet här. Man skulle kunna tänka sig någon sån här möjlighet att man väldigt, att jorden är bearbetad enligt det där mönstret. Och sen lyckas man på en natt att sprida ut något ämne som liksom böjer sädeln utan att bryta den. Ja, men Janne Dahlqvist har helt rätt. Det är 409 mikrosugnar som är fjärrskydda via en radio på dörren. Jag säger inte att... Ja, nej, men jag förstår det. Jag gillar ditt tänkande. Alltså. För man ska inte utan vidare bara falla i farstum för att säga att det här var konstigt. Sådär. Utan det är visst. Nå. En sak är ju att de ska ju gå runt i mörkret med en stor papperslapp där man har
bestämt sig för vinklar och radier. Det sker i mörker och alla som jobbar med det här måste vara koordinerade. Så att de inte, för att om någon börjar liksom en sån där spiralarm liksom några decimeter fel i början, så blir det många, många meter i slutändan, va? Och då går inte det hela ihop i slutändan. Så att det måste vara en extrem koordination i så fall. Ja, men det där som du säger, det där är ju så orimligt, så den hypotesen, ja, den kan man bara skippa. För ja. Vill man hitta någon fake-hypotes så måste det se helt annorlunda. Ja. Det här med funderingar kring, alltså om ni har frågor direkt kring vad jag säger, det är bra att avbryta. Men allmänna funderingar, om det blir någon tid över så sparar vi det till efteråt, för att annars kommer inte jag hinna med det jag vill visa. Det är också kombinerat med alltså att det finns rapporter om att man har sett plötsliga ljussken över Milk Hill, alltså det här området, kvällen innan. Den är så gott som matematiskt helt korrekt. Men det finns faktiskt, och det är sällan man ser det, men det finns faktiskt en liten felaktighet i formationen rent matematiskt. Som är, ja, jag kan inte kommentera det, jag bara kan konstatera att det är så. Okej. Sen i själva cirkeln så hittar man saker som man inte har hittat tidigare. Det var märkliga gräsbollar som bestod av både torrt gräs och färskt levande gräs med rötterna i marken som låg inne i cirkeln. Nu finns det i och för sig en sädesrotta som bygger bon genom att rulla ihop sig i lite säd sådär. Och den som har rapporterat det här känner väl till den där sädesrottan. Så att det här är inte en sädesrotta, det är inte alls. Och de jobbar bara med torrt gräs. Och blandar inte torrt och färskt gräs och sådär. Så det är en märklighet. Sen en annan märklighet som inte heller är rapporterat särskilt ofta. Det är så att här ser ni axet, men själva bladet är helt förtorkat. Och det är också lite unikt för det här. Och sen så att det fanns åtskilliga sädesax inne i cirkeln som hade en böjd. Vad säger man? Kärna eller? Ja, ni förstår. En bild säger mer än 1000 ord. Hur är den då gjord? Nu ska jag inte tråka ut det med geometri, men jag ska bara visa lite grann. Man börjar med att rita upp en cirkel. För att kunna rita upp en cirkel måste man hitta en mittpunkt. Då måste man ta sig till mittpunkten utan att lämna spår. Eller hur? Och sen så har man något snöre eller någonting, en rep. Och så är det någon som går runt. Så. Och sen så... Och sen så kan man från den mittpunkten så drar man en linje genom mittpunkten tvärs över, och sen så tar man och drar en cirkel därifrån och en cirkel därifrån där de skär varandra, därifrån drar man sen en sån, då får man 90 grader här emellan, va? Sen kan man ta den här periferin, den, och så sätter man den, börjar där. Sätter man den i periferin. Där, en gång, två gånger, tre gånger, så blir det sexhörning. Och sen så förbinder man de här punkterna med varandra. Då får man ett antal trianglar här. Då tar man den triangeln och så letar man reda på mittpunkten på den. Och det gör man genom att ta en i rät vinkel från den linjen mot den punkten. Och likadant här, så, i skärningspunkten i mitten på triangeln. Därifrån kan du sedan dra upp den här cirkeln. Och så vidare, och så vidare. Va? Nu ska jag lite snabbt ta er igenom beräkningarna för hur man gör den här mönstret. Jag tänker inte beskriva vad de gör. Ni bara ser att det är 11, 12... Det blir mer och mer och mer och mer och mer komplicerat. Och när man har kommit så här långt
Då har man gått 21 steg, fast då har man ju räknat med alltså att 21 steg, fast med lite grundkunskaper i geometri. Om utan grundkunskaper så blir det minst 30 eller 40 steg. Alltså om man ska veta hur man drar en rät vinkel och sånt där. Men då, efter det så, då har man konstruerat en sån här arm. Där ni ser hur små cirklar som är inskrivna mellan de här två halvbågarna blir större och större och mindre och mindre och mindre. En har de gjort. Så ska de rita upp en likadan härifrån. Och då måste man gå från tidigare innan den här och göra om hela processen för nästa arm. Och sen så repetera det 6 gånger sammanlagt, va? Och då har man till slut fått upp det här mönstret. Om man tar bort alla hjälplinjer. Och ja, mörklägger man dem så är det här. Men då har man bara ritat upp grundmönstret, inte småcirklarna som är runt omkring de här. Om ni tittar nu igen på originalet så ser ni alltså att var och en har liksom såna här par, va? Satelliter. Så det är alltså otroligt komplext. Jag betraktar det här som rent geometriskt kanske är en av de mest intressanta cirklarna. Och som bara med sin komplexitet utesluter de flesta fuskteorierna. Men visst går det att fuska. Och här har vi Dave and Doug, heter, var två pensionärer som tog sig en bärs på lokala pubben och satt och snackade ihop sig. Och sen så gick de ut i sädesfälten. Och då hade de en planka i vardera ändan, ett rep. Det där, och så höll de i det här repet och så trampade de ner säden. Ja. Sådär. De menar då så att det är vi som har gjort det här. Där har vi dem. Doug and Dave. The men who conned the world. Männen som bluffade hela världen. Och sen stor artikel. How we made the circles and fooled the world. Och så berättar de väldigt. Och det var en enorm medieuppståndelse då. Det här är 91 tror det var. Men om man då tittar på de cirklar som de själva har sagt, ja, de här har vi gjort och några av de här cirklarna har de gjort under överinseende av andra. Nu får du demonstrera hur du gör. Så tittar vi på hur du gör, se att du verkligen kan det här. Då har vi några exempel här. Och då behöver man inte vara så där otroligt uppmärksam för att snabbt notera att ja, men det är ingen rät linje det här. Och det här är lite böjt och det är inte ens i mitten den här, den ligger lite vid sidan om och den där cirkeln är inte alldeles perfekt rund och de här verkar lite allmänt suddiga och röriga. Och det är vad som utmärker i hög grad deras cirklar. Ja, här har vi den som jag visade tidigare. Den här, alltså, det är ju löjligt för det är ju bara, det är en sexuddig så det vore ju väldigt lätt att fuska till, va? Men även det har de misslyckats med. Ni ser att det är mycket närmare mellan de två än det är mellan dem. Och så ser man också hur det här varierar hela tiden. Här är de här tramlines förresten. Så man kan ju komma åt det där. Via man går här, så kliver man in och så börjar man, går man upp där så ritar man upp någonting. Så det går ju att göra, men de var slarviga. Här har de en där de till och med har signerat. Men även den ser man att den är väldigt ojämn. Det är inte perfekta cirklar och sådär. Och de skiljer sig väldigt markant från flertalet, kanske inte alla, men flertalet av de andra kända crop circles. Här har vi några väldigt exakta cirklar och som är smarta, de är intelligenta. Här är någon som har
Det var bara den här cirkeln man såg, va? Och folk undrade, vad fara är det här för någonting? Jump, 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 jump. Och då har man kommit fram till att detta är en grafisk återgivning av talet pi. En, två, tre, 3,1415 och så vidare. Så det var ju väldigt smart alltså, va? Och det tog en stund innan man kom på vad det var för någonting. Nej. Ja, det vet vi ju inte, men jag kan inte svära på det, va? Men alltså att det är ändå det är väldigt precis, den är väldigt exakt, att man har fotograferat den precis rakt ovanifrån, man har mätt upp exakt och det finns inget misstag någonstans, det stämmer alltså hela tiden. Hur kom man på att det var pi som låg i? Ja, det är hundratals människor som kastar sig över de här cirklarna ska tolka det. Och det är allt från mediala personer som får en känsla och det är astrologer som ritar upp kartor. Ja, det är tusen försök. Så det publiceras ganska mycket kring de här cirklarna. Men och en del av dem är verkligen supersmarta. Som ja, talet pi är ju... är ett känt, det är en matematisk konstant. Okej. Nej, men jag förstår. Det är bra att du frågar. För att det är ingen idé att du tittar här och inte förstår. Eller vänta, vi tar den där. Du ser alltså att yttercirkeln här så är det upp till 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Alltså det är 10 sektorer runt hela cirkeln, va? Och så ser vi alltså att den första sektorn, det går därifrån till dit. Det är 1, 2, 3. Det är siffran 3. Det där är siffran 3. Den här. Pi börjar på 3. Ja, och sen så står det, finns det en extra punkt där i formationen. Så det är 3, va? Och sen ser det den där sektorn. Och så, när den går till nästa sifferserie så går den ut ett steg, va? Så den ligger inte i samma nivå utan den går ut ett snäpp. Och den är en etta, det är hela den sektorn. Och sen så ser vi, den här är 1, 2, 3, 4. Och det är 1, 2, 3, 4. Så det är den sektorn. 3,1415 och så vidare. Smart uttänkt. Mycket smart uttänkt. Var kan du ta det numret överst? Och det här har att göra med cirkelns kvadratur som det heter. Hur är det nu? från en cirkel, du har en cirkel med en viss yta och en viss omkrets. Hur skapar du en kvadrat som är lika stor som cirkeln i omkrets? Alltså, och då är det samma sida gånger samma sida. Så 2 gånger 2, det blir 4, då är det 4 som är ytan, va? Men en cirkel rundar ju hörnen, så den där biten blir ju utanför, va? Så att då har man kommit på alltså att det är cirkelns radie gånger talet pi, 3,14 någonting, va? Som blir rätt siffra på hur lång hur stor kvadraten blir alltså. Så är det. Pi definieras av en cirkels omkrets och dess diameter. Det är kvoten mellan de två. Det kan man också säga. Mm. Och det omöjliga är att göra det där med passare och linjal. Det går inte, nej. Det är där det hänger. Man kan inte. Okej. Okay. Sen har vi något annat. Det här är så kallad lambdom.
Och det är, eller vad är det den kallas, Pythagoras pyramid tror jag. Den visar alla förhållanden mellan musiktoner. Och då har man haft någon lite liknande princip, så att från centrum så en nivå, två nivåer, tre nivåer, fyra, fem och så vidare. Ja, jag kan inte förklara den exakt, va? Men den är ganska så avancerad, även den. Den är också så här grymt smart. Sen har vi rent, vad är det där för någonting? Är det någon som kan säga? Associera fritt. Jag vet, men jag lämnar det. Ja, men vad bra, Janne. Jättebra. Det är en stavmagnet. Det är det magnetiska flödet kring en stavmagnet. Här har ni en stavmagnet och hur magnetiska flödet går runt om. Som väl representeras av den där cykeln. Det är också kallat dipolfält. Dipolfält. Ja. Så här ser den ut nerifrån. Och då kan ni ju tänka er, om ni vore en fuskare, här går ni nere på fältet och så ska ni rita upp den här. Och då har ni det här perspektivet, då ser man ju inte riktigt vad man gör heller, va? Sen är det här någon matematisk grundkassima, inte, jag har inte en susning om vad det är, men matematiker ska veta vad det är. Eulers identitet. Är det ingen som vet här heller, vad skönt. Men ni ser alltså att varje sån här, det är liksom olika. De är olika allihopa, va? Och det är också en sån här matematisk konstant, tror jag, på något sätt eller så. Det kan vara kemist. Va? Eller var det stor kemist? Det kanske han var. För 100 år sedan någonting. Ja. Matematiker. Okej. Ja, här har vi lite mer. Också komplicerade cirklar. De här har ingen lyckats tyda riktigt, även om det finns en massa försök. Allt från astrologiska till andra tolkningar. Det som talar för äkthet i en cirkel. Ja. Av de cirka 13, 15, 20 000 cirklar som är gjorda har hittills, trots att de förstör privat egendom, bara en enda person åtalats och blivit fälld för att ha gjort en cirkel. Och han var inte påkommen, utan han gick själv till media och sa att det är jag som har gjort det här. Därför han blev förbannad på en vetenskapsman som gick ut och sa att jag tror inte de här är människogjorda, det går inte att göra de här, utan jag tror att det här är en annan okänd kraft. Då var han förbannad och sa, nu ska jag visa min sann, och så gick han ut och gjorde en cirkel. Och sen så sökte han upp media och sa, nu har jag gjort det här, nu har jag motbevisat honom. Ja, han blev fälld, fick betala 100 pund i böter eller någonting. Men tänker hur många team som det är, va? Hur många människor som kan vara involverade, och ingen egentligen har blivit tagen på bar gärning. Det är lite märkligt. Det är också väldigt märkligt. Det finns inga halvgjorda cirklar. Jag känner till ett exempel på en icke fullbordad cirkel. Men ett av 10-15 tusen. Och liksom, om liksom glada amatörer ger sig ut här, så har man trampat där i 5 timmar, så är man lite trött i benen. Så här, nu åker jag hem och sover. Man ger upp helt enkelt, va? Och då borde det bli, resultatet borde bli en halvgjord cirkel. Men de finns nästan inte. Sen så är det naturligtvis de geologiska sammanhangen, att de här inträffar i de här geologiska strata som jag visade tidigare på kartan. Och sen är det fysiska förändringar på platsen och hos seden. Och sen är det här med medicinska effekter. Bland annat är det hög produktion av melatonin, som är väldigt bra för folk med Parkinsons sjukdom. Så att hon, Lucy Pringle, har ju haft människor med väldigt svårt Parkinson, så kommer så här och går in i cirkeln. Och så plötsligt stannar det av. Va? Inte? Det kan vara, ja.
Nej, förlåt. Okej, det kan vara mitt misstag. Det är bra att du påpekar det. Det ska jag rätta. Jag ska kolla för källan vad hon säger. Men jag kom nog ihåg fel kanske. Jag... Okej, det är kanske dopamin. All right, tack för det. Bra, jag gillar att få påpekat när jag har gjort något fel. Men då gick den här människan in och liksom hade väldigt svåra problem när hon gick in. Men så, efter att ha varit en liten stund i cirkel så var hon alldeles stilla. Hon alldeles låg, hela kroppen var låg, inga skakningar alls. Och det varade i ett dygn efter att hon lämnade cirkeln. Och det är ju intressant. Så någonting händer tydligen, men då är det dopamin och inte melatonin. Men som sagt, det går ju att göra de mindre komplexa cirklarna. Det går absolut att göra. Och det finns ju professionella team som till och med har betalt för att göra det, logos och sånt där. De har gjort en Toyota-bil i ett fält eller något sånt där. Tar bra betalt. Men det tar tid. Mellan 4 och 20 timmar minst. Beroende på hur komplex den är. Oj. Ja, det finns många olika typer av sådana här crop circles. Så det är en hel del biologiska. Jag har inte tagit med så många. Men det finns insekter, det finns sniglar, maneter, sjöstjärnor gärna. Ja. Och ja, den här finns det en väldigt intressant tolkning, men jag hoppar över den. Men det finns en, ska vi säga, medial och kult tolkning av den här, att det här är människans sju chakra och att det är har någonting att göra med vår inre konstitution. Men det är ju naturligtvis, som det mesta här, ren spekulation. Chakras. Eller chakra. Det här är 12 augusti, Anstey i Salisbury, England. Och här ser vi centrum av den här väldigt, väldigt komplexa cirkeln. Och det, ni ser att det inte är några geometriska mönster som går att rita upp med passare och linjal på ett papper. Utan det är en mönster som är satt där i fältet. Storyn bakom det här är oerhört intressant. När den här kom i 12 augusti så växte det naturligtvis en enorm uppseende, för det var så komplex. I England. Sen efter ett par veckor så upptäckte man att det här är ju logon för ett litet glasbruk i södra USA. Oj, vilken nedrans reklamkupp. Wow! Hur har de gjort det? Wow! Vad häftigt! Men då finns det en del problem här. Dels hade de ändrat sin logo till just det här mönstret bara 2 veckor innan den här dök upp. Så hur kommunikationen, alltså ja, kanske möjligt om man har något suveränt system att överföra ett mönster i ett sädesfält. Men man frågade en av USAs främsta lantmäteriföretag som ägnar sig åt att mäta i landskapet och dra upp linjer för en framtida park eller anläggning av något slag och så här. Och de frågade, vad skulle det krävas av er för att ni skulle göra det här? Hur mycket tid skulle gå åt, hur många personer? Och jag har inte tagit med det. Om jag minns det rätt så var det skulle ta 7-8 dagar att göra den. Och det skulle involvera 2 team. Fler går inte, för att de måste vara så hårt koordinerade. Då blir det virvar i mönstret. Kostnaden skulle ligga någonstans mellan... Nu häftar jag bara till, för jag såg siffror men jag har inte räknat ut vad det skulle bli. Men mellan 50 och 100 000 kronor.
Men det är möjligt att man kan satsa det på en reklamkampanj. Men glasbruket är ganska okänt och väldigt litet. Ja. Sen visade det sig att det här glasbruket bygger på ett litet kollektiv av människor som har jobbat ihop ett antal år och försörjer sig på att göra glaskonst. Det är en slags New Age-kollektiv. Ganska lite, ingen stor firma alltså. Och basen i detta kollektiv är en person som är medial. Och som har kommunikation med vad hon menar är varelser från yttre rymden. Som kommunicerar till henne. Och, nej jag har inte hela bilden här. Ja, men ni såg att tidigare det var konstiga figurer i ytterkanten. Och det är symboler som hon har fått medialt, så att säga, från det. Så plötsligt finns det liksom en slags märklig connection här, va? Så att numera så betraktar man det här inte som en fusk, vilket den som man upplevde på omedelbart den kom upp. Här har vi en astronomisk. Här var ett fält som hade istället för att med en tuva i mitten som centrumpunkt, så att säga, så hade den diverse sådana här tuvor som stack upp. Och då har någon kommit på, ja men det här passar ju precis in på plejaderna som ni ser där. Om det är en tillfällighet eller inte, det kan man ju fundera över. Jo, men här har vi den igen. Men då har jag den två gånger. Ja, titta. De ligger lite oordning, ser jag. Det är glasbruket där. Det här är glasbruket, ja. Och de här symbolerna är sånt som hon har fått medialt, alltså. Hur mycket har det där i glasbrukets logo? Är det bara de? Nej, det är hela raddan. Inklusive de mystiska symbolerna? Yes. Det är glasbrukets logo. Ja. Nej, förlåt, jag sa fel här. Man gör fel. Det är 6 dagar, inte 8 dagar. Men ett tvåmannateam. Det skulle vara opraktiskt att ha fler. Men det skulle vara... Men, ja, nej, det skulle ta 6 dagar att göra det här fullständigt. Men det skulle vara opraktiskt att använda sig av mer än ett team, står det. För att man skulle hela tiden rita upp sina figurer i fel cirkel. Det är uttalandet från den här lantmäterifirman. Ja, det här är the bitter end. Här kommer skördemaskinen och plöjer ner det här. Det här är säkert från i år. 2017 i Italien, och observera att den är 17-flikig. Alltså jag har inte ens kollat upp hur fara om man gör en 17-flikig figur, alltså rent geometriskt, men det är inte lätt, det kan jag utgå från. Och den här är, ja ni ser ju själva storleken relativt huset där, så den är ganska stor, så gör man ett litet fel. Det går inte att gå med att jag har räknat ut matematiskt. Varje sån här punkt, då är det 8 meter mellan dem. Men liksom, mäter man lite fel eller sträcker inte linjen riktigt, så blir det ett glapp i slutändan. Det är alltså rent praktiskt nästan omöjligt att göra på det sättet. Jag hade tänkt göra en 18-flikig, men det blev bara 17. Så Italien har en hel del såna här cirklar också. Ja, och då frågar man sig här, titta, jag är mycket bättre i tiden än vad jag trodde. Om man nu befinner sig i en kroppscirkel, hur upplever man det? Här är det en person som sitter i en cirkel och mediterar. Personen finns i rummet. Och vad är det här för någonting? Här ser man hur otroligt fint sedeln är virvlad runt om. Det var någon som påpekade i pausen, så att
Det är förutom att det är stor reaktor så finns det en virvlande kraft runt detta centrum. Som vilket, och de här är alltså inte brutna utan de är, noderna är böjda. Va? Ja, hur tar man det här? Hur upplever man det här? Hur ska man tolka det? Ja, det där är visst jag, ja. Man blir väldigt förundrad. Man går omkring där nästan lite andäktigt faktiskt. Jag känner, vad fara är det här för någonting? Vad fasiken är det här? Men hur är detta möjligt? Och jag försökte hitta någon illustration på hur tar man det här med crop circles. Jag har hittat en illustration som jag tycker är helt perfekt. Föreställ er att ni är en katt. Hur upplever katten Rubiks kub? Och hur mycket förstår katten av vad den innebär och hur man vrider den och vänder på den? Den ja, det är vi. Och jag känner mig ungefär som katten här, va? Och jag kan inte komma till ro i mig själv, om man ska uttrycka det så. Hur greppar man det här? Ska jag använda höger eller vänster hjärnhalva? Det vill säga det logiska eller det intuitiva? Ska jag använda mina känslor, känna mig fram? Eller, och vad har det här för implikationer för min världsbild? Om det finns någon sån här enorm kraft som... Alltså, det finns ju inget exempel i princip på ett mystiskt fenomen som lämnar så påtagliga fysiska spår. Överhuvudtaget. Ta vilket område som helst. Men det här är det mest påtagliga fenomen som finns. Som inte har ett svar. Okej, vi kan se konstiga saker och uppleva konstiga saker. Men så här konkret, och där det finns kvar att undersöka i efterhand. Det går att mäta, det går att registrera. Det går att göra tester. Men vad fara är det för någonting? Är det någon slags kollektiv intelligens som ligger bakom det här? Är det en återspegling av någon slags förhoppningar som mänskligheten har om en annorlunda framtid eller en annorlunda existens? Försöker den väcka till liv, de här cirklarna, försöker de väcka till liv till oss en annan bit av oss själva som vi inte är så vana vid att använda oss av? Ja, det är många sådana här frågor. Eller är det verkligen kommunikation från någon annan intelligens bortanför vår planet? Jag menar, jag är öppen för den möjligheten. Och jag kan ju nämna, men jag valde medvetet att inte ta med det, för det skulle föra för långt. Men ni kanske vet att Carl Sagan, astronomen Carl Sagan, låg bakom ett projekt där man skickade iväg ett radiomeddelande rätt ut i världsrymden. Och det var uppbyggt av ett binärt system, det vill säga antingen signal eller inte signal, och sen så i jämna tidsintervall. Så om man ritar upp det här på en karta så får man en karta med massa punkter på. Och liksom ser man det sen i sin helhet så blir det en stiliserad bild. Och den bilden är oerhört smart tillverkad av några av våra främsta hjärnor på jorden. Alltså. För att det här skulle vara ett interstellärt budskap till en tänkt annan civilisation någon annanstans. Som de i princip skulle ha möjlighet att kunna tolka. Och det finns en angivande i den av att vi befinner oss... Det här kommer från tredje planeten från vår stjärna, det vill säga solen. Vi ser ut så här, har de här proportionerna. Två armar, två ben och ett huvud. Vi har den här DNA-strukturen. Etc, etc, etc. Plus att de slutar med att visa
den teknik med vilket det här är skickat iväg från radioteleskopet. Då har han gjort en stiliserad den här radioteleskop parabol och som visar att det är skickat därifrån. Ja, det här är ju, vet man ju inte, det är bara skickas rätt ut i världsrymden. Och sen så får man ju se, när får man svar? Det vet vi, det kanske blir om 3000 år. Om det når en annan civilisation, låt oss säga, låt oss säga 1000 ljusår härifrån. Ja, då tar det 1000 år för den här signalen att nå fram till dem. Sen skickar de ett svar. Ja, då tar det ytterligare 1000 år för att komma tillbaka, och då har väl vi glömt det här första budskapet, misstänker jag. Så vi begriper inte alls vad detta är, va? Men, hör och häpna. 200 meter från det teleskop som skickar ut den här signalen uppstod det plötsligt ett antal olika märkliga cellsformationer. Och de var alldeles uppenbarligen i binär form. Och man har analyserat den här. Man har fått fram att vad de kan se, så finns det inget tekniskt fel i den binära koden, utan det är ett begripligt budskap. Och det pratar om en annan civilisation. De ser lite annorlunda ut än oss. De har gjort en stiliserad bild av sig själva med mycket större huvud än vi har. De har vi uppgav att vi hade en population på 6 miljarder eller någonting. De säger att de har en population på 12 miljarder. De är inte tredje planeten från sin stjärna, utan de är femte planeten från sin stjärna, om jag nu minns rätt. De visar upp sin DNA-kod. Den är delvis lik vår, men den har vissa skillnader, etc. etc. Vi har kontakt. Och tekniskt är det väl kanske möjligt att någon skulle kunna fuska till det. Jag betraktar det inte som fullständigt uteslutet. Men det är så oerhört intrikat och komplicerat och så exakt utformat att jag skulle bedöma sannolikheten som väldigt, väldigt låg. Så låt oss vara öppna för alla möjliga tänkbara förklaringar och grunder att förstå det här fenomenet. Både inom oss själva och utanför oss själva. Det har spekulerats om det här är uttryck för Gaia-hypotesen, alltså att jordklotet har en medvetenhet eller en kollektiv medvetenhet av mänskligheten som tillsammans med någon form av psykokinesi formar de här grejerna. Ja, just en grej som jag inte har med, men som jag ska nämna. Det finns psykisk interaktion mellan människor och dessa cirklar. Och det här får jag bara ta verbalt, för jag har inte... Kan du se om du hittar en bild, jag tror bland vykorten, på en liten enkel origami? Det var... Finns det bild på de här cirklarna vid teleskopen, nummer 1, nummer 2, när uppstod de? Jag måste en origami. Vet du vad en origami är? En vikt papper. Jag tror att det ligger en där. Det är en sexhörning som är vikt. Ja, i alla fall. Det var en grupp japaner som åkte till England. Så, jo. Och de hade varit runt och tittat på massa sådana här sedsfällscirklar. Och så satt de på kvällen och mediterade tillsammans. De hade en gruppmeditation och de hade bestämt sig för att nu ska vi försöka ansöka, begära en crop circle. Och de ville ha någonting som var i närheten, i den riktningen där de satt. Alltså de satt på en liten kulle på kvällen. Där någonstans vill vi ha den. Och den ska
Titta, bra. Tack. Och den ska också uppvisa någonting som är typiskt för japansk kultur. Alltså någonting som är omisskännligt japanskt. Satt de och mediterar och önskade sig. Och på morgonen därpå, vad ser de? Titta, där är det någonting. Och vad var det de såg? Jo, det var den här cirkeln. Och det är en bild av, som om det vore ett papper som var vikt, som en sexhörning. En slags origami, som är den klassiska japanska pappersvikningskonsten. Och det finns andra exempel på hur det finns en interaktion. En annan grupp, fast nu jag har glömt detaljerna så jag får berätta det i allmänna termer. En annan grupp satt också och mediterade och ville ha en bestämd formation som de önskade sig nästa morgon. Och fantastiskt nog så dök den upp. Men det visade sig bortom allt tvivel att den var falsk. Det vill säga, det var ett gäng som hade gjort den där. Och när man intervjuar det här gänget, hur kom ni på just den här designen? Och hur kom ni på att göra det just där? Då sa de, ja, det var lite tillfälligheternas spel. Vi satt och spånade lite och så tog vi det här och så gjorde vi det där. Ja, så det finns alla möjliga märkliga sådana här psykiska kopplingar. Okej, jag vill avsluta det här bara med en liten kavalkad där jag liksom försöker appellera till er vänsterhjärna. Och det är liksom stiliserade bilder av crop circles. Alltså, bara se, alltså ibland så känner jag så här, jag tvivlar på det. Nej, det kan inte vara sant. Ja, men oavsett vad så är det vackert. Ja. Det är vackert. Ja. Jag gillar dem. Så, vad säger ni? Där har vi origami. Och det är den sista bilden. Ja, ja, det är mandalar allihopa här. Och jag kan ju säga det att den här stora mandalan, alltså de här 409 cirklarna, den har ju fått en roll. Så att det är en meditationsmandala för massor med grupper runt hela världen. Och har utvecklat en väldigt avancerad meditation kring den där som en samlingspunkt. Och, så det här inspirerar då inte bara liksom intellektuella som är nyfikna och vetenskapsmän som tycker det är kul att springa omkring och mäta och sådär, utan massa artister också som ni ser här. Och, men också många som är inriktade på att söka efter en ny världsbild, en bättre förståelse av oss själva och vår värld. Ja, jag tackar för mig. Det var det hela. Och kanske finns det plats för en 5-10 minuters frågor. Ja.